Avsnittet presenteras i samarbete med advokatbyrån Ola Tingvall, specialist på brottmål. Den är igång. Är det någonting som du vill berätta innan du får frågor? Ja, jag kan berätta lite fritt först. Först vill jag bara säga att jag känner ingen av dem som sitter i den här salen. Jag har aldrig haft någon kontakt med dem. Jag vet inte vilka de är. Jag lärde känna några personer för typ 2 år sedan. Vi umgicks och för typ 3 månader sedan så kanske jag... Eller 3 månader innan jag greps så vart jag frågad om att bevara kontanter åt folk. Och vakuumpåsar och sipppåsar. Och jag skulle få ersättning varje månad. Och det är det. Var det du ville berätta? Ja. Mm. Varsågod, åklagaren. Tack. Hej. Hej. Jag tänkte bara börja med att fråga dig. Jag har ju påstått att du bor på den här adressen där, på Hundloke gränd. Stämmer det? Yes. Och att det är Dadashev står på dörren så att säga. Ja. Och hur länge har du bott där? Alltså... Från att jag varit gripen ungefär 3 månader, inte exakt. Mm. Hur kom det så att du bodde där då? För jag behövde bostad så jag kunde fixa det tillfälliga boendet. Mm. Och jag frågade direkt, vi har ju lite uppgiftsutredningar som jag gått igenom som tyder på att du har bott där längre. Det var hyresbetalningar och positioneringar och sådär bland annat. Har du någon förklaring till det? Nej, det är inget jag vill gå in på. Nej. Det ser ut som att du har betalt till de här swisharna till den här dottern till mannen som har lägenheten. Som vi kunde se i din ekonomiska utredning. Stämmer det att det är hyra? Nej. Nej. Varför swishar du till henne då? Det vill jag inte gå in på. Nej, varför inte det? För det har ingenting med det här fallet att göra. Nej. Hur betalar du din hyra då? Kontant. Och hur kommer det sig? Alltså hur jag betalar hyran. Alltså varför du betalar hyran kontant? Det är ju lite ovanligt. Ja, det är för att jag jobbar svart. Mm. Och vad är hyran då? Det vill jag inte gå in på. Nej, går du säga ungefär? Nej. Nej. Och positioneringarna på ditt bank-ID. Vi kunde ju se att det var många positioneringar en ganska bra bit bak i tiden. Det verkar som att du har befunnit dig på Hundloke gränd. Under längre tid än 3 månader. Har du någon förklaring till det? Det vill jag inte gå in på. Nej. Varför inte det då? För att det har ingenting med det här fallet att göra. Nej. Men det verkar ju ändå... Den slutsatsen blir ju att du har... Jag kommer ju påstå att du har bott där under längre tid. För du verkar ha vistats där under mycket längre tid. Så det vore ju ändå bra med en förklaring. Alltså som sagt, det har ingenting med det här fallet att göra. Nej. Okej. Om du vill berätta mer om de här uppdraget om att förvara grejer då. Du träffade några, sa du. När var det du träffade dem? Nu blir det ungefär 2,5 år sedan. Mm. Och då fick du fråga om vad då? Om att ha hand, alltså hålla i folks pengar, vakuumpåsar och sipppåsar. Mm. Och varför sa du ja till det då? För att jag behövde pengar. Och hur mycket pengar skulle du få? Ungefär 10 000 per månad. Och vad handlar det om för pengasummor ungefär? Olika. Mm. Den summan du hade hemma som du säger var deras vid den här tiden. Är det representativt för hur det har varit under hela perioden eller? Nej, det har varit lite upp och ner. Mm. Och sipppåsar, varför behöver man någon som förvarar det åt den? Jag vet inte. Nej. Det är ju inte olagligt att ha plastpåsar. Exakt. Nej. Det verkar så mycket att få 10 000 ersättning för att hålla lite pengar och några plastpåsar. Jag vet inte. Nej. Ställer du några frågor kring det? Kring varför? Ja, kring varför du skulle ha det här. Ja, det gjorde jag. Men det är ingenting jag vill gå in på. Nej, du vill inte berätta vad du fick för svar?
Nej. Nej. Och de här pengarna, var kom de ifrån som du skulle förvara då? Så vitt du visste, var kom de ifrån? De kom från narkotika. Ja, det visste du. Ja. Ja. Och det är ingen av de som är misstänkta för det här målet. Det är helt andra personer. Mm. Mm. Och kan bara fråga lite. Jag har ju påstått att du åkte till Polen den här dagen, den 13 mars. Ja. Kan du berätta bara någonting om den resan? Alltså, vad menar du? Varför du åkte dit? Semester. Semester, ja. Ja. Hur länge var du där? Jag var där från måndag till onsdag. Mm. Verkar lite kort tid för en semester, det är därför jag frågar. Ja, men alltså, det finns ingen längd på hur lång tid man kan åka en semester. Nej. Du åkte med någon som var vd för ett bolag som heter Färgholmen någonting, stämmer det? Det vill jag inte gå in på. Nej, du vill inte berätta varför ni åkte tillsammans? Alltså som sagt, jag var där på semester, det har ingenting med det här fallet att göra, så jag vill inte kommentera det. Nej, okej. Okay. Och den här dagen då, den 13 mars... Kan inte du berätta, ni sa ju lite inledningsvis vad du gjorde och sådär, men kan inte du berätta igen om den dagen? Alltså det är bättre om du frågar frågor. Mm, ja, men då är frågan vad du gjorde. Vad jag gjorde? Mm. När under dagen? Ja, från att du vaknade egentligen. Jag städade, jag packade min väska, satte på en disk i diskmaskinen. Tog en lång dusch. Mm. Eller dusch / bad. Det gör jag ofta. Mm. Och sen så beställde jag mat. Och sen så åkte jag iväg på resan. Mm. Har du varit någon i din lägenhet? När? Ja, under dagen. Jag vet inte. Nej, då kommer det så att du inte vet det. Alltså, vad menar du? Jag brukar veta om någon har varit hemma hos mig, så jag tänker att det är rimligt att man vet. Alltså, jag har inte sett någon vara där och jag vet inte om någon har varit där. Nej. Vi har ju, som du vet, utredningen lite underlag för att Julius har varit i alla fall vid din lägenhet. Har du träffat honom? Jag har aldrig träffat honom. Nej, okej. Okay. Men så vitt du vet är det ingen som har varit i lägenheten då. Men du har varit hemma hela morgonen eller hela dagen fram till att du åkte egentligen. Hela morgonen och förmiddagen. Mm. Skulle du märkt om någon har varit där? Alltså om jag var hemma så hade jag ju märkt det. Mm. Men som sagt, som jag har sagt i förhören också, jag var i duschen ungefär 2 timmar. Mm. Jag hörde något ljud. Sen vad det var, det vet jag faktiskt inte. Ja. Och kan du beskriva någonting om det ljudet då? Alltså, nej, faktiskt inte. Det jag kan säga, det var, alltså, hade jag hört att det var folk i min lägenhet som skramlade med burkar så hade jag ju sagt det. Men det var något dovt ljud, jag vet inte, det kan ha varit grannens dörr, det kan ha varit vad som helst. Men jag hörde något ljud under tiden som jag var i duschen i alla fall. Och under vilken tid var du i duschen ungefär? Jag kommer inte ihåg. Går du att säga någonting på det ungefär? Nej. Nej. Var det till kort innan du åkte eller långt innan du åkte? Eller? Alltså, jag vet inte, kanske... Alltså, jag kommer faktiskt inte ihåg. Nej, men du sa, nyss uppfattade jag att du duschade i 2 timmar ungefär. Mm. Det verkar som en väldigt lång dusch. Jag gör så hela tiden. Mm-hmm. Jag gör så nästan dagligen. Att du duschar i flera timmar? 1,5 timme kanske. Mm. Inte varje dag, men flera gånger i veckan. Okay. Jag brukar vara där med min mobil och sådär. Mm. Okej. Okay. Så du är där och du duschar och du vet inte om någon har varit i lägenheten? Ja. Mm. Brukar det vara folk i din lägenhet utan att du vet om det? Nej. Mm. Och bor du i lägenheten själv? Yes. Och det har ju varit lite tal om nycklar och brickor och sådär. Ja. Hur många nycklar och brickor har du? Jag har en bricka och en nyckel. Mm. Är det någon annan som har nycklar? De här personerna som jag hanterar kontanter åt. Mm. Och varför har de det då? För att de ska kunna komma när jag är på jobbet eller när jag är iväg eller sådär. Mm.
Men jag förstår, du sa nyss att det brukar inte vara folk i lägenheten, att du vet om det, så då brukar de meddela sig att de är där då, eller? Yes. Ja. Och den här dagen, var det någon som hade meddelat sig att de skulle komma? Inte just den här dagen, men det hade varit snack om att under perioden som jag skulle vara borta så skulle folk komma och hämta pengar. Ja. Och hur brukar det gå till när de här kommer och hämtar då? De brukar skriva på krypterade chattar att de ska komma. Vi planerar en dag som passar båda. Och sen så kommer de, ringer på porttelefonen där nere. Mm. Och sen så kommer de upp och hämtar pengar eller lämnar pengar. Och kanske en dum fråga, men varför ringer de på porttelefonen då om de nu har blipp och nyckel? För alla har inte blipp och nyckel. Ah, okej, okay. Så det är fler än de här andra personerna? Yes. Ah, okay. Men de som har blipp och nyckel, de går rätt in, eller? Ja. Mm. Och hur funkar porttelefonen? Öppnar man hemifrån? Inifrån, det sitter liksom en telefon precis vid ytterdörren. Ja, ah, okej. Okay. En sån här vanlig porttelefon liksom? Ja, ah, och sen så sitter den vid huvudentrén där nere som man ringer på. Mm, mm. Det finns även två portar till byggnaden. Mm. Och det sitter bara en porttelefon på framsidan. Okej. Det här, i den här lägenheten så har man ju, som du vet, gjort en hel del narkotikabeslag. Yes. Det har vi pratat om lite inledningsvis. Ja. Och då hade ju du en del narkotika hemma som du säger var ditt. Ja, mindre mängd. En mindre mängd, ja. Om man jämför med den mängden som ni har hittat. Ja, precis. Och varför var du din narkotika, om vi bara tar det snabbt igen? I sovrummet och på balkongen. Mm. Som jag sagt i förhör, det på balkongen låg i köket egentligen. Men eftersom jag skulle resa iväg så la jag ut det på balkongen så att det inte skulle lukta så mycket. Och det var de här ungefär 700 grammen cannabis? Precis. Ja. Ingen jätteliten mängd ändå? Nej. Mm. Brukar du mycket cannabis själv? Ja. Okej. Och i den övriga narkotikan då, den narkotikan som du säger inte är din, om vi ska prata om den. Mm. Är det, och det är det som har funnits i det lilla rummet, så vet jag förstår. Ja, exakt. Ja. Och där, kan du berätta lite om det här lilla rummet? Vad har du det till? Jag har det bara som förvaring, alltså till alla mina grejer som jag inte vill ha runt om i lägenheten. Mm. Typ när jag handlat på butiker och sådär. Mm. Papperskassar och så. Jag brukar kasta in det där. Jag har någon bokhylla. Ja, som ett förråd helt enkelt. Okej. Okay. Och då har vi sett på bilder och sådär att hur det här narkotikan som man ändå har påträffat där har förvarats. Ja. Har du vetat om att den har funnits där? Nej. Hur har du kunnat undgå och inte veta det? Jag vet inte. Nej, för så vitt som jag kan bedöma så står det öppet. Ja, men den där dörren är alltid stängd. Ja, fast du sa ju själv att du var inne där ganska nyligen. Eller ganska ofta, slänger in påsar och så. Ja, jag stänger ju dörren efter mig. Ja, men du går ändå in i rummet liksom. Ja. Ja. Men du har inte sett det här? Nej. Nej. Den här, det låg ju förpackat på lite olika sätt. Bland annat låg det i en resväska. Okej. Okay. Kommer du ihåg att jag visade bilder? Ja. Ja, den låg på golvet sådär med locket öppet. Ja. Känner du till den resväskan? Ja, det är min. Det är din resväska? Ja. Hur länge har den legat i det här rummet då? Sen jag flyttade in. Mm. Men det var inte den du skulle ha när du reste till Polen, eller? Nej. Ja. Vad hade du då? Den ryggsäcken som ni tog i beslag. Okej. Okay. Du vart ju gripen på Arlanda. Mm. Och de här påsarna som det också låg narkotika i förrådet. Kände du till någonting om dem? Vilka påsar? Ja, det var någon Clas Ohlson påse tror jag det låg något i och sådär. Alltså jag har ju sådana påsar i det rummet liksom. Mm. Mm. Bland annat, jag har andra påsar där också. Mm. Är det du som har lagt ner narkotika i de här påsarna? Nej. Mm. Det stod ju också relativt öppet, men det är ingenting du har sett det heller. Alltså, vilket?
De här påsarna med narkotika? Jag har inte sett någon av narkotika. Nej. Jag har inte vetat om att det finns någon narkotika där. Nej. Jag tänker så här, vad tycker du om att det har förvarats narkotika i din lägenhet? Ja, jag tycker inte att det är bra. Nej. Men för jag tänker mot bakgrund av, du har berättat att du har, det finns kopior av nyckel och blipp hos de här personerna, ja, som vill förvara pengar hos dig. Yes. Och du vet att pengarna kommer från narkotikaförvaring. Ja. Har du insett att det kanske finns en risk att även skulle kunna hamna narkotika i din lägenhet i och med det? Nej. Vi hade ju en överenskommelse. Ja. Och den kände du att du kunde lita på? Ja. Ja. Har du vidtagit några kontroller av vad som har funnits i det här rummet då? Nej, jag har inte känt något behov av det. Nej. Den här påsen som Julius ju senare greps med den här dagen. Ja. Det fanns ju ett spår ifrån dig på en påse som narkotikan fanns i. Vet du vilken jag menar? En Foodora-påse? Ja. Ja. Hur kommer det sig? Jag vet inte. Nej. Men som sagt, jag har ju massa påsar i det rummet så jag vet inte. Men jag har inte, som sagt, jag har aldrig träffat de här personerna och jag vet inte ens vilka det är, så jag har ingen aning faktiskt. Nej, okej. Okay. Det finns en chatt i ärendet där, då är jag i tilläggsprotokollet. Eller den finns faktiskt på olika ställen, men jag tror att den är åberopad i tilläggsprotokollet. Med den här Italy Rambo som jag pratade med Sebastian om precis. Okay. Där Italy Rambo får instruktioner om att åka till Hundlokegränd. Okej. Okay. Är det någonting du känner igen? Nej. Nej. För de instruktionerna som lämnas där, det är att Italy Rambo ska ringa på porttelefonen. Okej. Och att du ska komma ner och öppna. Att jag ska göra det? Ja, det är instruktionerna som den här Italy Rambo får. Att är det jag ska ner och öppna? Ja, alltså han kommer att öppna, står det ju. Han ska ringa på den här lägenheten som du står och dashar på och så ska han bli insläppt efter det. Är det ett upplägg som du känner till? Nej. Nej. Det brukar inte vara folk som ringer på att du ska... Att du ska öppna? Att jag ska gå ner? Ja. Nej. Nej, okej. Okay. Alltså man öppnar ju där uppifrån. Mm. Så om jag ska gå ner, jag vet inte. Jag kan inte säga om det ska gå ner eller inte, utan det står ju att han ska ringa på dörren och han kommer att släppa in dig, står det så att säga. Ja. Men om jag frågar så här, de som har kommit till dig och lämnat pengar, är det folk du har känt till? De som har lämnat pengar? Mm, eller lämnat saker eller vad det nu kan vara hos dig. De som har lämnat pengar, det är... Det är 4 personer. Mm, okej. Okay. Och de som har hämtat pengar? De som har hämtat pengar, det är olika personer. Mm, mm. Okej. Okay. Men den här användaren som heter Italy Rambo, är det någon du känner till? Nej, jag känner inte igen någon av de här användarna som ni har pratat om i förhören och så. Mm. Det låter på den här chatten, för Italy Rambo ska ju ta med en väska och så ska han ringa på porten och så ska han bli insläppt. Och så här, det låter som att han möjligtvis ska hämta någonting, och det är ju tal om hash. Är det någonting du känner igen? Nej. Nej. Jag tänkte fråga lite mer också om dina pengar. Vi har ju pratat om den här finansiella utredningen. Ja. Och då är det ju frågan om de här 150 000 som du hade sparat ihop, har du nämnt. Ja. Kan du berätta bara igen om det? Yes, jag jobbade, jag sparade min lön och sen så tog jag ut de pengarna från mitt kort. Mm. Genom att ta ut det från bankomater och swisha folk som tog ut det från deras kort. Bankomater. Mm. Ja, för det, som jag uppfattat det i polisförhör, så har du nämnt att du har tagit ut pengarna. Har du sagt där? Ja. Mm. Det stämmer att du har sagt så. Ja. Men nu säger du att du har swishat till andra människor. Ja. Hur... Och de har tagit ut pengarna. Ja. Det blir ju samma sak. Ja. Två frågor. Varför har du inte sagt det här med swisharna under polisförhör? För de frågar inte om det. Nej. Och de frågade väl vad som har hänt med pengarna så att säga. Ja, och jag berättade. Mm. Jag har tagit ut dem och jag har tagit ut dem också. Ja. Och varför har du gjort på det sättet då? För att jag har kronofogden och jag vill inte att de skulle börja dra pengar. Nej. Det var början på året. Jag tänkte att de kanske skulle börja dra pengar. Ja, men jag tänkte, varför har du swishat pengarna? För att det går inte att ta ut 150 000 från bankomaten.
Nej. Nej, inte på ett bräde, men det går ju att göra i omgångar. Exakt. Det går väl inte att swisha. Då finns det ju chans att de tar pengarna. Alltså inte alla pengar, men att kronofogden drar pengar. Ja, så du fick lite bråttom att få bort pengarna? Precis. Eller? Ja. Okej. Okay. Och det var för att du trodde de skulle börja dra pengar. Var det någon viss dag eller hade du fått något besked? Alltså det var i början av det året. Ja. Sen, alltså, jag vet inte, det var väl 2021 tror jag. Mm. Och jag tror att det var någonstans i början av året där. Mm. Och de här personerna som du swishat till då, vilka är det liksom, är det bekanta? Vi har ju namnen så det behöver inte vara så, men... Ja, jag vill inte gå in på, ni har ju namnen alltså. Ja. Och hur fick du pengarna sen då? För de kan vi inte heller gå och ta ut hur mycket som helst på en gång. Alltså de kan ju ta ut det beloppet som jag har swishat till dem. Ja. Som ni ja, men jag tänker det finns ju gränser även för dem hur mycket man kan ta ut. Det brukar ju finnas gränser hos banken. Exakt, ja. Det brukar vara 15 000 ja. I veckan. Okay. Men däremot, de kan ju ta ut det under 2 veckor. Mm. Så ni kan ju kolla upp det själva, det är exakt det som har hänt. Mm. Okay. Och hur, och alla de var okej med att ta emot de här summorna och ge dem till dig? Så ni ser ju att det har swishat så... Mm. Hade ni kollat vidare så hade ni kunnat se att de har tagit ut de pengarna också. Mm, mm. Okay. Vad gäller den här västen tänkte jag bara fråga om också. Det finns ju ett förverkande yrkande på den. Ja. Och den uttrycker ju sympati för en gruppering som jag påstår en undergruppering till Hells Angels. Okej. Okay. Är det någonting du vill bekräfta? Nej. Nej. Vad är det annars för väst då? Alltså, som sagt, jag vill inte gå in på det för att det har ingenting med det här fallet överhuvudtaget att göra. Nej, det har det inte. Det påstår inte jag. Men man kan begära en sak förverkad ändå. Den kan under vissa omständigheter bli förverkad. Ja, men vi är här för att prata om det här fallet. Mm, ja, fast också om västen. För det finns ett yrkande om det som du rätten måste ta ställning till. Så att jag behöver bara fråga lite kring det. Den är ju yrkat förverkat på det att den kan komma till brottslig användning. Så har du och din advokat säkert pratat om. Vad har man den här västen till? Det vill jag inte kommentera. Nej. Är du liksom medlem i den här grupperingen Red and White Crew? Det är ingenting jag vill gå in på. Nej, du hade en hel del grejer därifrån. Det är därför jag frågar. Både västen så var det lite andra prylar också. Så jag ser inte hur det har någonting med det här fallet att göra? Nej, det har med förverkande yrkandet att göra. Det jag måste ställa fråga. Och det är ju... Om du vill behålla den så är det ju bättre om du förklarar vad du har den till. Så jag vill inte gå in på det. Nej. Men har man den för att uttrycka sympati med den här grupperingen? Eller medlemskap? Jag vill inte prata om någonting som har med det att göra. Får man ha såna här västar om man inte är med i grupperingen? Det vill jag inte kommentera. Nej. Jag påstår att man inte får ha det. Okej. Okay. Du vill inte säga vad du tycker? Nej. Nej, okej. Okay. Nej, jag har inga fler frågor till dig. Tack. Försvara? Ja, tack. Jag tänker vi kan fortsätta på det här västen för nu har det ändå kommit igång här och jag vet att du inte vill prata om det, men om jag ställer frågan så här då, tycker du att västen är snygg? Ja, så det är ju en del av min identitet, men jag vill inte prata så mycket om det i och med att det inte har någonting med det här fallet att göra. Nej, och jag förstår att du inte vill prata om liksom varför du innehar det här, men är det liksom en... Hur ser du på det? Ett vanligt klädesplagg eller är det något specifikt? Liksom, vad är grejen med den här västen? Är det något som du vill ha tillbaka? Ja. Ja. Och är det för att det är en klädesplagg som du har använt eller vill ha? Ja. Ja. Vill du berätta hur länge du har haft den? Jag har haft den i säkert snart 10 år. I 10 år, okej. Okay. Mm. Och är det någonting som polisen har försökt ta ifrån dig sedan tidigare? Ja, men aldrig försökt förverka förut. Nej, och varför inte? Har du någon gissning där? För att det inte finns någon anledning att göra det. Nej, och där tänkte jag anledning att göra det. Det vanligaste är ju att man brukar förverka något för att du har använts vid något brott. Har du använt den här västen när du har begått något brott? Nej, aldrig.
Och vi kommer ju gå in på din personalia del senare, men jag kan ändå ställa frågan, har du dömts för något våldsbrott eller ekonomiskt brott såsom utpressning och samtidigt haft den här västen på dig? Nej. Nej. Sen får vi återkomma till det personalia delen, men då lämnar jag västen åt sidan i alla fall. Kontanterna har du och åklagaren också varit inne på. Tänkte bara fråga, för åklagaren frågade varför du inte har berättat det här med Swish och sånt. Efter att, eller vi börjar så här. Har du berättat från första början om att du har tömt ditt konto på 150 000 kronor? Ja. Ja, och vad gjorde polisen då efter att du har sagt så till polisen? De frågade vad jag hade för bank och de skulle kolla upp allting. Mm. Och då har du gett dem också vilka tider som det handlar om. Ja, jag har berättat allting. Ja. Och då kom det här, för det har ju gjorts två stycken tillgångsutredningar. Ja. Och då kom det andra tillgångsutredningen där det visade sig att det du sa stämde där med 150 000 kronor, att du tömde kontot då. Ja. Har det hållits något förhör med dig efter det där de har frågat varför du har swishat och inte tagit ut alla 150 000 kronorna själv? De har frågat om de här swishningarna, men jag har ju sagt exakt samma sak som jag sa här, att jag har swishat de pengarna för att få ut de här pengarna snabbare. Ja, och är det någonting som polisen sen valde att gå vidare med de uppgifterna som du har lämnat? Nej. Nej. De här pengarna, du har ju berättat om det, men jag tänker att jag frågar ändå, det kom från ett jobb. Ja. Vad var det för jobb, sa du? Jag jobbade som målare. Som målare, och då var det ett lagligt vitt jobb. Ja. Så de här pengarna, det har du skattat på då? Ja. Det finns även på mitt konto som man kan se också. Att du har skattat? Ja. Okej. Okay. Och vad var liksom själva syftet med att du tar ut pengarna? Du nämnde något om kronofogden. Ja, jag ville inte att de skulle börja dra mina sparpengar. Okej. Okay. Bra. Ska vi se här. Sen tänkte jag, om vi går in på själva där narkotikan som har hittats hemma hos dig. Ja. Den här större delen som du inte känner till. Mm. Kan du berätta om det här med uppdraget? Vad var det överenskommelsen om exakt? Minns du det? Alltså, det var överenskommet att det skulle komma folk. Från början var det sagt en gång i veckan och lämna pengar. Och så skulle det komma folk och hämta pengar och så skulle jag få betalt för det. Och de skulle även hämta sippåsar och vakuumpåsar. Och de bad mig även skriva så här post-it-lappar och sådär på som de skulle ha med sig. Mm. Och vad, dum fråga kanske, men förstod du vad zippåsarna, vakuumpåsarna skulle användas till? Ja. Ja. Har det någonsin varit något snack om att du även skulle förvara narkotika? Nej. Jag tänker, om det är så att de hade de här människorna, du vet ändå att vad zippåsar kan användas till. Du vet också vart pengarna kommer ifrån. Ja. Du tänkte du på något sätt att det skulle kunna finnas någon risk att de då förvarar också narkotika hemma hos dig? Nej. Och varför inte då? Eftersom jag måste ändå godkänna vad vi kommer överens om och det är mitt hem. Ja. Och hade du gjort det i så fall om de bett dig bara, snälla bror, kan inte jag? Nej, jag hade inte gjort det. Och varför inte då? För det är för mycket risk. Ja. Och det är inte lika stor risk med påsar och pengar? Nej, absolut inte. Nej. Och du nämnde det här med syftet med lilla rummet. Det har du använt lite som ett förråd. Du kastar in lite saker. Ja. Vet du när du var i det lilla rummet senast? Eller när var det senast du öppnade det lilla rummet? Innan du åkte Jag vet inte exakt dag och sådär. Men det kanske var typ någon vecka innan. Eller något sånt där. Mm. Några dagar. Alltså jag vet inte. Jag Nej. Vet faktiskt inte. Nej. Det förstår jag. Det är inte så märkvärdigt att komma ihåg något sånt. Nej. Men sista gången som du öppnade dörren där, har du sett att det förvaras narkotika där? Nej. Nej. Och då är ju, frågan blir ju, när kan den här narkotikan ha lämnats hos dig? Blir den naturliga frågan. Du nämnde om att du hörde något ljud när du var i duschen. Ja.
Och då tänkte jag först, för du nämner att du var i duschen slash bad och att du tittar på din mobil. Och jag ser ju liksom en stående dusch framför mig. Nej. Är det så det ser ut eller kan du förklara så att nej, jag låg i jag säger bubbelbadkar, jag låg i den. Okej. Okay. Och höll på med mobilen. Och sen har du duschen på samtidigt då, eller? Ja. Aha. Och okay. Även dörren stängd, alltså till badrummet. Ja. Och hur länge brukar du vara där, sa du? Alltså det är olika, men jag brukar duscha ganska länge, en timme, en och en halv och sådär. Eller bada slash duscha. Okej. Okay. Ja, men då fattar jag. Och hur mycket hör man när man har liksom, när man är i badrummet där? Alltså man hör inte så bra, speciellt om jag håller på med mobilen, är inne på YouTube eller vad som helst. Alltså då hör jag ju duschen, jag hör ju mobilen, så man hör inte så bra. Nej, men du nämnde ändå att du hörde någon typ av ljud den dagen, den 13:e. Ja. Är det någonting som du har berättat för polisen? Ja, jag berättade från hela början. Mm. Och det här ljudet, jag antecknade att det var något dovt ljud. Kan du förklara mer? Alltså, i och med att duschen, badet, alltså badrummet, det är precis vid ytterdörren. Så alltså det kan lika gärna ha varit det. Men jag vet faktiskt inte. Nej. Vad tänkte du när du hörde det här ljudet? Gick några tankegångar igång då eller? Ja, alltså jag tänkte ju i och med att jag hade pratat med dem som jag förvarar pengar åt, att de skulle komma under tiden, så tänkte jag kanske att det är de som har kommit. Mm. Men det var inte mycket ljud i lägenheten så, men jag tänkte att det skulle kunna vara det. Okay. Och vad har du och de här personerna liksom sagt om att du skulle resa iväg? Så de har sagt att de skulle komma under den perioden som jag är borta. Ja, och det var du okej med eller? Ja, i och med att de har ju nyckel och bricka, så de kan ju gå in där. Okej. Okay. Så det här ljudet som du hörde, det kan ha varit de här personerna som kommer, tänkte du då? För att de ska hämta eller lämna pengar? Exakt. Ja, men det är ingenting som du vet med säkerhet? Nej. Nej. Minns du vilken tid du lämnade lägenheten? Runt 14 var det. 14? Inte exakt, men runt där. Ja. Okej. Okay. Och vad gjorde du då direkt efter? Vi vet ju att du har varit på Forex till exempel. Jag åkte först och hämtade mat i Hässelby gård. Jag hade beställt mat och sen så åkte jag och växlade pengar på Forex i Vällingby. Och sen åkte jag vidare mot Nynäshamn. Okej. Okay. Sen har jag nog bara en sista fråga, och där har också åklagaren varit inne på det, så är att det är en chattkonversation mellan Rari tror jag och Italy Rambo från den 18 februari. Du är i och för sig inte åtalad för den punkten, men det är i den liksom chatten som det nämns också med hund och gränd, okay. Om att man ska åka till den adressen. I chatten så är det mycket riktigt som åklagaren varit inne på, att det är i och för sig tal om hash, men det är också tal om para, som jag tolkar det som pengar. Är det korrekt? Ja. Så kan den hämtningen eller den chattkonversationen prata om att de ska hämta para då? Så jag vet faktiskt inte. men det är inte upp till mig att bedöma det, men om det står pengar, jag vet inte alltså. Ja, men då, vi är överens i alla fall om att para betyder pengar. Yes. Ja. Och den 18 februari, återigen, du är inte åtalad för det, men vet du ens vad du gjorde den dagen? Var du ens hemma den dagen? Jag vet, jag kommer inte ihåg faktiskt. Nej. Jag kan också säga det till förrättarna då, och även förrätten känner de att jag inte gjort någon utredning om vart Kim har varit den dagen. Ska vi se, då tror jag faktiskt att jag har ställt alla mina frågor till dig. Ja, då stannar jag där. Tack. Mm, tack. Är det någon förare som har någon fråga? Nej, ingen ytterligare fråga till Kim. Då är förhöret slut.